Inte dumma du. Bara för du sa så ska jag faktiskt svara och springa med den. Ja, men gör det. Då hinner du det när vi träffar dem också. Ja, svara det om hon ringer. Du måste svara min telefon. Ja, okej. Hej. Oj, oj, oj. Ja, vad fint. Ja, det är roligt den där. Jag säger antingen vi bara ses någonstans eller om vi går till... Gå till AQ Café. Hej, jag äter semla. Hej, kissen. Hej. Aha. Ja, den skojar eller? Den är jätterolig den där skallan. Bjällan kanske heter.